Håkan på Kester står här med Daniel Jönsson. Dag två med Nivellet. Hur går det? Jo, det har börjat lugnt och stabilt faktiskt. Ökat från 62 till 68. Så det har varit ganska händelsefattigt. Hur är ditt bord? Det är däremot inte så bra. Hela bordet är 20-30 år och verkar duktiga. Nu bustade dock Eugene Katchalov precis innan paus här, så han kände sig vassast, så det var skönt att bli av honom. Hur ändrar du taktik då när du har en massa nya spelare här? Aggressiva online-spelare förmodligen? Man får väl spela lite färre potter och så man ger sig in med lite bättre startlängder och försöka spela sitt online-spel helt enkelt och inte glömt att utnyttja. Jag spelar på samma sätt som till exempel min dag ett när jag spelade. Vet de vem du är? Nej, det tror jag inte. Det kan vara en fördel kanske. Ja, det är det nog. Som sagt, det sitter så mycket unga kunder. Man märker ganska fort vilka som är duktiga och mindre duktiga. Så de har väl säkert märkt att jag i alla fall kanske spelar hyggligt. Okay. Ja, du har visat det för. Hur blir det framöver här nu? Känns det bra så att du känner att det här kommer bra eller? Ja, jag har bra känsla. Det har börjat lugnt och skönt. Jag har alltid gött istället för en varje dag. Så jag kan krusa på. Lugnt och stabilt. Perfekt. Vi önskar dig lycka till. Så kanske vi snackar med dig i dag till. Yes, tack så mycket. Tack ska du ha.